Hej hej och välkomna till 90GQ med mig Whippit och Figen. Idag ska vi inte göra flaggor, tycker Nej, jag. Nej, tack gode gud. Ja, vad är det om man barn? Tror på sånt. Nu ska vi se här. Idag ska vi bygga vidare på lanternan, tänkte jag säga. Lanternan. Men det jag menade var... Hade det varit en så här vid havet restaurang, hade den kunnat få heta lanternan. Lanternan. Det gör den faktiskt, den restaurang nere i Båstad tror jag. Lanternan. Jag tycker att våra flaggor... Det är fint. Och alltså inte för att vara sån, men den här flaggan, den påminner lite om en solförmörkelse. En solförmörkelse kan vi säga. Vad tänkte du säga att det påminner om? Jag skulle inte säga att den påminner om, men man skulle kunna tänka sig att det skulle vara en... Nej, skit också samma. Vad ska vi bygga? Jag tänkte göra klart min vinkällare. Ja, just nu håller jag på att hugga ner våra spruce woods som vi har planterat längs vägen här. Ja, det tycker jag låter bra. Tycker du låter bra? Mm. Ska vi inte ha några runt längs vägen? Nej fy fan, det är stad ska det bli här, vet du. Jaha, okej då. Är det på den nivån? Okej. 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 Så. Sitt inte där och jävla gnäll som skadeskjutit rådjur. Vi gnäller inte. Har du en massa logs över nu eller? Ja. Ja, hit. Ursäkta. Hit sa jag. Men kan du sluta veva med den där yxan? Sådär. Jag la dem på backen nu. Min yxa är supersnabb. Jag tänkte att vi skulle sticka till... Det tänkte jag att alls. Jag glömde vad jag, glöm vad jag sa. Okej. Okay. Glömde så. Som att det går inte så bra när jag tänker. Jo, det gör det. Men jag vill inte säga för mycket helt enkelt. Nej, okej. Okay. Nej, okej. Okay. Jag vill inte... Jag ska se här vem som har skrivit på den här skylten. Günthers Käse, Krautenbeer, Sigges Lapis och Mer Lapis. Ja, det är hans eget namn. Det är inte mitt påfund. Är du säker? Ja. Det känns som en figgegrej annars. Ja, du känns som en figgegrej. Oh. Och det här omotiverande stönandet, vad är det? Vad är det? Jag har inte sagt att det är någonting. Måste du tro att det är någonting? Ja, det är någonting. Jaha, vad ska jag göra? Men det känns som att vi är klara med den här tavernan. Nej, vi kanske ska ha lite utsmyckning på utsidan här. Ja, vad fan gör du för någonting? Vinkällaren! Ja, men vad är det där? Det är mer vingluttar. Ah, gluttinen. Vad heter det? Det heter... Gluttinen. Ja, ah, du är tysk på mig. Tysk på mig. Du måste flytta de här ugnarna. Ja, ah, okej. Okay. Vadå ni? Ja, jag flyttar ugnen. Ja, bra så. Där. Vart vill du att jag ska sitta i ugnen? Du kan trycka ut dem där de får plats. Du och dina jävla kolblock alltså. Ja. Fint. Nej, det är inte fint. Det är helt bedrövligt är det. Så, nu har jag satt... Oj. Jaja, men sitt, det... Sitt inte så mycket, du vet. Du vet hur ont du får. Hur många... crafting tables behöver vi egentligen? Vi har bara ett, jag satt ner den där. Men måste du göra så många block? Ja, det ska ju vara vinkällare och ja, då men, behöver man... Får jag bara ställa en fråga? Okej. Okay. Varför kör du 2x2? Därför det eller ser två. Det ser snyggare ut. Nej, det ser mer ut. Ja. Ja, men kan mer du, är bättre. Kan du inte bygga såna här på båda sidorna? Om ett block liksom. Jo, det skulle jag kunna, men det vill jag inte. Alltså jag har en tanke och en idé och en vision. Nej. För vårt land. Nej, det har de ja, okej. Okay. Mm. Mer än vad de flesta har idag. Ska vi se här jag lägger in den här. Vi ser här, sprucewood. Vad var det jag skulle göra där uppe? Det vet jag inte. Det har jag ingen aning. Inreda här, kan man göra gardiner? Nej, men du skulle kunna använda sådana där, vad heter det? Flaggor du? Salsicha! Ja, flaggor! Ja, vita flaggor! Mm. Har vi så mycket ull? Ja, då. Vi har bara lite ull kvar. Vi ska se hur det blir först och främst. Tycker jag. Jag gör av alla flaggorna. Så. Man kan ju färga dem i olika färger i och för sig.
Mm, om man vill. Ja, vad fint det blev! Vad fint det blev för Gam! För Gam! Vad ja. Fint det blev! Kom och kolla här nu då! Mm. Jättefint! Du är så duktig så! Vad fan är du? Du tittar ju inte ens! Jo, jag har sett. Jag har sett det jag behöver se. Du bara förstör! Jag kolla. Sitter fast i hålet, Whippet! Aj! Ja, men... Aj! Du bara förstör! Förstör! Jag förstör heter det. Förstör! Du bara förstör. Mm, bra där. Och det är inte ens samma färg. Nej, men du är ju så skabbig. Du är... Så... Vad tyckte... Svara på min fråga istället. Vad tyckte du om de här två gardinerna? Ja. Nej. Det är... Skit i den. Nu tar jag såna gardiner för jag tyckte om dem. Men ja. Jag ska testa en sak. Nej, det ska du inte. Jag tänker ta iron. Sen tänker jag gå ut och klippa till dem med fåren. Du? Ja? Vad gör du nu? Nej! Nej! Jag testade bara! Vet du vad? Vi har inte stängt för säsong. Oj. Gick den i sönder för? Det är för du slog på den med jädra yxa. Ja, men jag skulle ju hugga ner jäkla... Oj, så gör man ja. Noob. Nu ska vi byta ut de här dörrarna. Ja, då har vi ett hål i det här glaset tydligen. Ja, och det är jag för en gång skulle inte mitt fel. Nej, jo. Du, hade du aldrig hängt upp dem så där knasigt så hade det aldrig blivit... Du är knasig. Har vi någon... Har vi... Och du blev alldeles ställd. Men har vi ingen sand kvar i det här paradiset? Nej då. Men vad är det här? Kan vi... Åh, kan vi sova figgen? Ja, det kan vi. Petson var inne i... Två sekunder. Du hann inte ens skriva klart. Hej, hej. Det blev bara hej, hej. Och sen lämna. Åh, figgen, du är så dålig. Nu ska vi se. Närmast... Hör ni vad jag står ut med? Fy fan. Fy fan, Mordin! Den är Whippet är en liten drittgutt. Den där. Här är det någon som har dött. För det vet jag. Det står så här. Roxasu blev dödad av Günther. Vad då? Har du dödat någon? Va? Nej, jag har inte dödat. Ah! Yeah, ungar! Överallt. Va? Såna här förbannade zombieungar. Är du nere i ditt magiska hål? Eller nej, vart är du? Det är inte... Jag är här bakom våran tavernan. Här borta, fel håll. Figgen kom till mig. Här borta. Här borta. Vet du vad vi skulle ha egentligen? Nej. Ja, jag fixar det. Var inget. Vad tänkte du? Vadå, barn här. Dör? Nej, skit i barnet, han är död. Här, Roxasu blev dödad av Günther. Vem har du dödat? Oj. Jag vet inte, jag har inte dödat någon. Nej. Det är Jakob som har dött. Okej. Okay. Och inte ta hans saker nu, det är så klassiskt dig. Ta andra saker. Här var det sand. Grus och stoft, vilket jävla land det är öken. Det är öken. Jag tänkte göra en ny ingång till källaren. Ja, men varför? Därför det är snyggt. Ja! Nu tar jag och hugger ner all sand jag kan här. Under marken. Gud vad mycket sand det var. Mm. Men varför? Det här är ju inte ens... Det här är ju inte ens stranden. Det var så här mycket sand då. Jag har ingen aning. Jag vill ha en sån här liten batcave som man måste hoppa ner i vattnet för att komma till. Ja, ska du säga då. Ja! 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 Oj, när vi ska bygga batcave. jag ville inte att du skulle bygga det. Nej, det är sant. Jag ville bygga det. Men vad är det här? Men snälla, någon... Jag gör en ingång här. Lugna ner dig. Du har vandaliserat och gjort ett hål. Vad hade jag gjort, sa du? Vandaliserat. Vandaliserat. Vill du ha potatis? Nej. Ja, okej. Otacksamma jävel. Så. Ja. Oj. Sön. Varför har... Just det, jag har ju sån här silktouch på den här. Så var det. Ja. Silkentouchen. Jag skulle ha just det, ett glas så jag kan stoppa in i glaset här uppe. Ett stycke glas, sådär.
höll jag på med? Just det, wool skulle jag ha. Jag ska ut och klippa till får. Vart wooly finns det får? Där finns det får. Ja, du har ju en hel egen fårfarm då. Nej, jag har hela två får, men jag har ingen vete så jag kan inte förnya dem. Det är vetekatten. Du, vetekatten, ja. Har du varit där och fikat någon gång? Ja. Mm, det är trevligt lite ställe. Eller det var en gång i tiden var det nu. Det låter som ett ställe som borde vara i Göteborg. Nej, du har aldrig varit där, man tror. Jo. Jaha, okej. Okay. Men det låter som det borde finnas i Göteborg istället för den jävla otis. Det är mycket möjligt. Ja. Du lyssnar på vad jag säger och inte hör vad jag gör. Så. Om du inte hör vad jag tänker. Ja, sluta med det här. En gång i tiden, nu ska vi bli lite historiska medan jag går och plockar vete här. När du var 4 år fick du en gåva av din far. Jag vill bara för övrigt visa tittarna att det står så här: ta för dig, så att det inte bara så jag som går till någon sorts vetefarm här och bara hugger ner deras vete. Jag får faktiskt ta det. Det står här. Ta för dig, står det. Ta för dig. Jo, en gång i tiden... Så var det faktiskt bra på det stället. Mm. Jag vet inte hur länge sedan du var på vetekatten. Men... 5 år sedan kanske. Ja, okej. Det var ungefär den gången i tiden som det faktiskt var bra. Om inte längre tillbaka, typ 8 år sedan, då var det bra. Där. Och då kanske du ska förklara för folk som inte vet vad vetekatten är, vad det är för något. Vetekatten är ett, eller var, eller är fortfarande ett, en litet ett café, eller ett bageri i Stockholm. Vad sa du? Både och. Det är faktiskt både och, ja. Café, bageri och jag undrar om inte de serverar lite lättare lunger. Lättare lunger. Och en gång i tiden så var det ett jättemysigt café. Det är fortfarande ett café och de har fortfarande smårum där. Men förr i tiden så var det gemytligt. Nu är det bara vanligt och inte alls så trevligt. Du hade ju ett litet hörn där du hade abonnerat. Ja, det var jag och Greta, 85 år, som satt där och pratade med. Jag bodde i Stockholm ett tag. Ja, men man har inte gjort det, så att säga. Nej. Det är nog bara att många som inte har gjort det. Ja, men... det är sant. Så att så är det med den frågan. Det är sant, men. Men. Jo, nej, jag bodde där vad kan det vara? Ett halvår till ett år. Mm. Lite i olika månader från månadsvis. Mm. Och då var jag ofta på vetekatten och åt bullar. Kanelbullar. Du såg ju också ut därefter. Du såg ut som 90 kilo bred, kom vi överens om. Det var ju du som gjorde det. Ja, och du tackade ja. Till att du såg ut så. Till att du såg ut. Jag har inte sagt emot dig. Nej. Nej, då så. Inte mitt fel. Du måste börja säga emot folk. Ja, hej! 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 Ja, men slåss vad inte. Vad är det? Jag skulle bara putta ner dig. Ja, nu ska jag para de här två. Som vanligt i livet så misslyckades med det också. Du. Passar dig jävligt noga. Lugna då ner dig. De här växer ändå tillbaks ganska snabbt, fåren. Mm. Varför kan man inte klippa det lilla fåret? Det är för att hon är inte mogen, eller han, eller hen. Men man borde ju åtminstone få ut lite får av den. Eller ull. Jag ska kolla ifall iTalkHo har lite ull här. Så kan vi köpa lite ull. Kan vi köpa lite ull av henne? Nej. Det nej! Vad? Nej, jag gjorde fel. Men varför? Det löser... Nej, jag byggde trappor av block som jag inte skulle ha byggt trappor av. Åh nej, figen! Nu går världen under. Mm. Varför byggde du... Därför. Okej. Okay. Att jag inte kan göra om trapporna till vanliga block. Nu simmar de i vattnet utan päls. Eller ull. Ja. Berätta mer. Nej, det var bara det jag ville ha sagt. Jag ska göra lite mer så vi kan... Shit, det funkar inte, Figge. Vi måste ha mycket, mycket mer får om vi ska kunna ha gardiner på alla de här... Ja, det är bara att sätta igång och fixa till dem. Jag undrar om man ska fixa till dem på lite snyggare sätt. Alltså, snyggare sätt. Vad menar du då? Berätta mer. Alltså att... att liksom... Jag ska visa dig. Okej. Okay. Jag undrar om jag ska ta en svart färg, kanske. Ja, sådär. Nu kommer jag säkert förstöra en bänder här, men det gör ingenting. Ja, det gör det. Så. Så. Nej, det var inte så pen. Åh! Oh! Det var lite cool. Åh! Oh! Som, färdigt. Jag har bestämt mig att det är så här jag vill ha dem. Ja, nu ska vi se Mr. Ernst Kirchsteiger. Vad du hittar på.
Nu ska du få se på den här gardinen. Här satte jag upp den. Jo, men det där blir bra. Visst blir det bra? Ja. Det blir skitbra. Vad du kan, lille vän. Ja, det man kan göra nu är att man kan kopiera en banner istället för att lägga... Varför kan man kopiera banners? Ja, det kunde vi i och för sig gjort med den tyska flaggan. Ja, exakt. Nu visste inte jag om det. Men om du hade den kunskapen så är det ju väldigt dumt att du inte delade med dig av den. Det är lite så att man skäms. Det man gör är att man lägger en banner bredvid... Med en man och fiska, så att säga, istället för att gärna en massa fisk. Ja. Man lägger liksom bannern i två... Man lägger båda bannerna så att säga i... crafting-tablet. Ja. Det är otroligt jävla korkat, ursäkta språket, men jävla vad dumt det är att jag inte kom på det tidigare. Men du är inte känd för att vara kvick i tanken. Shit, så. Vad vi har wasted färg! Ja. Oh my god! Figgen, var du dålig. Så ja, det är verkligen jag som bör ta ansvar för detta. Ja. Missöde. Som drabbat hela landet. Nu ska jag... ja. Precis, ska vi se. Kan de här para sig nu, tror jag? Nej, det kunde de inte. Jag kan ta och kopiera den här flaggan nu när jag ändå håller på. Den här tyska flaggan. Mm, det tycker jag. Det är jag undrar om man kan ta och kopiera den i sitt eget inventory. Det ska vi se nu. Tysk flagga och en vanlig och en... Nej, kunde man inte. Om man lägger den så då. Nej, den måste verkligen vara i... Men vad fan? Vad fan? Jag kan inte kopiera den här flaggan. Där, den är special. Vänta nu. Kan jag kopiera den här? Jag kopierade precis en flagga. Det kan vara så att det är för mycket färg och skit på den. Jag vet inte. Nej. Den här kan jag kopiera. Jag har ingen aning. Black Chief Intended heter den. Black Chief Intended. Men den här... Den kan jag inte kopiera. Nej, du behöver inte låta så jävla ointresserad. Nej, men jag lyssnar. Nej, det gör du inte. Nej, det gör jag faktiskt inte. Nej. Okej, då vet jag inte vad vi... Då vet jag inte, Figgen. Nej, då är vi tillbaka på ruta 1 helt enkelt. Då vet jag inte, Figgen. Så här. Nej, jag vet faktiskt inte varför det bara går att kopiera den ena. Gud vad besviken jag blev på mig själv nu. Men... Okej. Jag tar och går ner och hänger med här i det här. Det låter drastiskt, tycker jag. Kan vi sova i alla fall? Det kan vi göra. Jag kommer till pepparkakeland. Tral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 a. God jul! Vi vandrar till... Whippet och Figgens land. Wee! Tillsammans vi sjunger och håller hand i hand eller något. Nej, det tycker jag inte vi ska göra. Så jävla otrevlig. Nu ser jag. Ska du ha någon dörr här? Åh, vilken fin källardörr du har gjort! Ja, det var bara därför jag byggde källaren, för att jag såg den dörren. Men du, är det inte... Egentligen så är den lite jävla högt upp nu. Ja, men det får den vara, för att... Jag tycker att den ska vara typ två steg ner så att det blir en källardörr och inte en... En vad? En källardörr! Ja. Inte källardörr. Nej, men det gör vi det då. Ja. Allt är whippigt. Mm, bra. Så fick jag något vettigt. En ny SVT-serie. Jag tänkte pitcha faktiskt. Den heter Allt för whippigt. Det låter intressant. Tell me more. Har de ett gäng människor som ska hjälpa whippigt genom hans vardagliga problem. Ja, tell me more. Vad handlar det mer om? Det är det. Jaha, okej. Okay, det är ganska mycket problem nämligen, så det är många avsnitt. Ja, det vet jag inte om det låter så intressant faktiskt. Och då tänker du att dörren ska vara typ, alltså... Typ så här. Kan du bara sätta ut dem för att se hur det ser ut? Ja, precis! Så att man måste gå ner innan man kan... Ja, men det låter bra. Som en källare liksom. Du har ju vissa erfarenheter av källare. Har jag hört. Nu. Också. Ska vi inte gå in på den lilla detaljen? Nej, det ska vi inte. Vänta nu. Ska det inte vara... Det här ser inte så bra ut. Jag kan ju inte sätta någonting där. Nej, om du lugnar ner dig. Du har ju satt dörren. Aj. Vadå?
Måste man ha någonting uppe på dörren? Ja, annars är det dumt ut. Ja, vet du vad vi sätter där i sådana fall? Tyst, Rocky. Nu får han säga till honom, herregud. I sådana fall så sätter vi slabs där. Ovanpå. Ja, ja, ja. Fattar du då? Ja. Jag ska gå och göra slabs. Innan vi säger hej då nu så ska vi göra klart den här källaren. Okej. Okay. Det kommer gå väldigt snabbt. Så, varför kurrar min mage så förbannat? Därför du är hungrig, lille vän. Nej, du är hungrig. Jag är bara sympatihungrig. Oj, vad fult det blev. Den där ska inte vara där. Varför gjorde du så? Exakt så där, ja. Duttig whippy. Duttig whippy. Whippy duttig. Så. Så. Källare. Shit, vad nice den blev. Alltså, jag Vet du vad man skulle kunna ha här, då? Nej, då. Jag har lagt in dem i... Och där snodde du den trapporna jag skulle ha, ja. Nej, det gör ingenting. Här, jag kommer ut nu. Nej, det är... Jag ska visa dig. God korg, du kör. Lite sådär och... Fast lite sådär och... Det ska vara mycket gräs här så att man inte hittar ingången. Det ska egentligen vara högt gräs. Sån här hög gräs. Sån här hög gräs. Sån här hög gräs. Varför fick man inte hög gräs? Man behöver vara lite pro. Förstår du? Ja, nej, men tumma gärna upp videon ifall ni tyckte om den. Och ifall ni inte subscribar på oss redan nu så får ni se till att göra det. Det är bara att trycka på den här lilla, den stora subscribe-button som kommer upp mitt på skärmen alldeles strax. Eller den lilla röda. Annars kommer Whippet ta och mikra en kattunge. Nej, nej, det kommer jag aldrig göra. Figgen. Du har mest ett förslag. Jag tänker inte göra det, så nej. Jag tänkte att du kanske ställer upp. Nej, det kommer jag inte göra. Nej, tryck bra, på okay. Börja prenumerera ifall du inte gör det. Och likea videon så ses vi i nästa avsnitt. Så gör vi. Hej då. Hej, hej. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då. Hej, hej. Hej. Du kan vara.